vill inte åka bil med honom hem. Så här, han kom bara... Nej, nu brände jag gummen. Tja, börjar ut så här. Det är sommar, det är sol och idag är vi på Väddegårdsmejeri. Vi har den stora lyxen att få vara helt ensamma på deras Bonden och Burgaren och vi ska käka in oss hela deras meny. Det här ska bli fantastiskt. Nu sitter vi här med vår kock, Micke. Hallå, hallå. Tja, Micke. Tja, Tobbe. Vilka goda burgare du lagat. Det ser jättefina ut. Vad är det för något? Bonusburgare. Klassisk. Kioskvältare. Hamburgdressing. Röd lök. Sallad. Fimpat tomaten då. Men... Nice. Ja, faktiskt. favoriten. Ostburgare. Majo. Gurka. Lök. Ost. Mm. Det där är ju min favorit. Ja, ingen ketchup för dig. Ingen ketchup. Perfekt. Då tycker jag vi hugger in. Jag är jättehungrig. Ska vi börja med Bonden. Den klassiska? Bonden, ja. Alltså det här är ju klassiskt. Det här är jätteklassiskt. Ja. Det är så himla gott. För det är vanlig hamburgardressing på den. Mm. Någon blandning. Ja. Mm. Men osten är ju såklart i regeln, men köttet är också eget kött. Eget kött. Mm. Så att allt är ju från, inte allt men, kött, ost från vård, bröd, Norrtälje. Just det. Försöker köra allt så lokalt som möjligt. Det är jättekul. Mm. Ja, men det blir ju godare så tycker jag. Ja, det är roligt att jobba med bra grejer. Mm. Alltså man har tillgång till allting så att det är superkul. Och gott. Mm. Men ska vi testa den där medan den är varm? Jag vet, jag ska bara. Ja, kör på. Japp. Det är bara att det här är ju min favorit, så att... Tror du de bakom fram kanske vill ha en burgare? Ingen matsvinn. Alltså den här crusten är så bra. Simpel, men alltså så jäkla god. Less is more. Jag gillar brödet, att det är lite så här finglansigt, men ändå man ser att det är liksom hantverksbakat. Mm. Ja, men det är kul att det är nära liksom. Mm. Precis, för ni bytte till det förra året. Mm. Så var vi på att experimentera nu under våren. Så att nu är det väl... För vi recenserade ju hamburgaren på Flygfyren. Mm. Det var innan de hade det här brödet kan jag ju säga. Jag hoppas att de har bytt sin burgare till det också. Mm. För det brödet de hade då var ju inte jättebra. Nej, precis. Men det här är jättefint. Ja, liksom, det är ett bra bett i det också, tycker jag. Ja, men vi ska väl äta upp, de bakom kameran ska få äta, sen ska du få steka mer burgare åt oss. Mm. Okej, vi har nya burgare, vi har nya burgerduts, men vi har samma gamla Micke. Berätta om vad vi har för burgare framför oss. Välkomburgaren tänkte jag vi börja med. Barbecue mayo, saltgurka, rostad lök och röd lök. Oh. Bacon. Cool. Nice. Sen kör vi lagrad ost på den. Ja. En lagrad och vanlig burgarfeta. Just det, på den föregående var det bara burgare. Då var det vanliga. Ja. Och här kör vi blandning. Och sen till nästa, vi kommer att testa tryffelburgaren, då kommer ju tryffelosten. Vi kör med bacon. Mm. Ja. Skål. Skål, mycket av det goda. Den här var jättegod. Mm. Jag snuffar in en bit i. Men det är ändå det är liksom texturer och olika typer av sälta och rökighet. Mm. Då. Men så hade jag kör bacon under osten just för att klibba fast det så att man inte får med allt just ut i en tugga. Den här var oväntat bra balanserad för att vara en baconburgare. Liksom. Mm. Det kan ibland bli för mycket sälta. Mm. Den är så bra som jag pratar med mat i munnen. Jag hann inte vänta. Liksom. Den här var riktigt bra. Fast det är bra då om vi går över lite sötare burgare sen. Mm. Här kommer klon. Okej då. Jaha, så vi kör nästa. Mm. Och det här var med er tryffelost. Ja, precis. Och så lite snarlik tänkte jag säga. Tryffelmajo, rostad lök, gurka,
isbergssallad och karamelliserad lök på. Just det. Men det här är typiskt en tryffelburgare gjord på rätt sätt. Där man inte bara drar på tryffel, utan den får liksom spela ihop med alla andra smaker. Ja, tryffeln är en av smakerna. Mm. Det är inte bara tryffel. Exakt. Liksom. Vågar man påstå att det är en fräsch tryffelburgare? Ja, men det är det. Mm. Den är så fräsch som ni ser. Ja, men just som man gör det så där i köket. Man gör på riktigt tryffel, det blir inte den här parfymsmaken. Mm. Som oftast blir med olja eller... Och det här är... Det är riktigt bra. Så är det. Mm. Men nu har vi testat flera olika burgare med flera av era ostar. Mm. Så kanske dags att lämna över till Elin och Celine. Så han kan berätta lite mer. På mejeriet med Elin här. Hej och välkomna till familjen Edlund på Väddegårds mejeri. Här på våran Krav ekologiska gård förädlar vi hela kedjan från hage till mage. Bland annat så gör vi den enda svensktillverkade och ekologiska burgarskeddan, Väddegrillos burgare, gårdsostar och glass. Så häng med in i produktionen ska vi kika. Du berättade ju att gården är familjeägd. Hur många generationer har ni kört där nu? Jag och mina systrar blir i sjätte generationen på gården. Och det är fantastiskt roligt att förvalta den och driva den vidare. Och från traditionell bondgård till modernt mathantverk och binda ihop det. Och frågan som alla vill veta, hur kom ni på burgarosten? Mm. Det var när vi skulle öppna vår säsongsrestaurang Bonden och Burgaren. Så vill vi ha våra egna produkter och då började vi kika vad finns det på marknaden och såg att det finns ingen svenskproducerad burgarsked där. Så då började vi produktutveckla den och på den vägen är den. Idag finns den ju i dagligvaruhandeln hos de stora kedjorna och på många restauranger utöver vår egen lobb. Mm. Och vi nämnde ju nere på restaurangen att köttet är ju också erat. Mm. Så är det en av mjölkkorna man sitter och äter kanske? Ja, det är ju viktigt för oss att det är hållbart. Hela gården är som sagt kravekologisk och vi vill jobba åt det hållet så mycket det bara går. Så köttet på hamburgarna är från gårdens kravekologiska kossor då, som har gått i pension. Mm. Och vi använder alla styckdetaljer då just för att inte ha något svinn. Ja, men det låter ju väldigt klimatsmart och väldigt vettigt tycker jag. Mm. Men nu är det väl dags för mig att börja. Nu är vi tillbaka i alla fall, det är skönt. Får äta lite mer. Ja, min favorit. Din favorit, det är chiliburgare va? Mm. Chiliburgare med chili mayo, färsk chili, picklad rödlök och isbergssallad. Sen våran pepperjackost. Just det, den är bra. Och grillostburgare som vi gör på gården då, som vi kommer sälja av Webbe grillostburgare i butik och kuber. Av grillosten som snacks. Ja. Men det är en ekologisk, jag passar faktiskt på. Ja, krav och eko. Mm. Tar jag en också. Som en egen liten dipp här. Ja, jag tar också en. Förberedd. Det är ju så himla vart. Men på tal om frät så ska vi ta in i början. Precis. Vi tar kött. Ska vi titta eller ska vi äta? Väldigt snygg burgare. Det här röda som sticker ut. Mm. Jag är väldigt glad. Mm. Inbjudande. Mm. Så. Det här är jättebra. Jag gillar lite hetare burgare också. Liksom. Det... Det är inte superstark men det är fräsch. Ja. Mm. Jag tror det är nyckelord här. Den var väldigt fräsch. Alltså. Chili och sen syran. Ja, jag vet inte. Jag är inget till för det här. Det är bara jättegott. Jag vill bara äta. Tyst. Lämna mig fred. Spara oss också till ost. Ja, just det. Ost. Lite sån här. Ja, men jag tar en direkt här. Spännande.
All right, den här var trevlig också. Den var mycket mjukare än de där kuberna. För de här kuberna är ganska krispiga. Jag skulle precis säga det. Det var konsistensen var mjukare än jag trodde. Men det är till, sin, det är till fördelen. Om man jämför med löken som ger lite textur. Men den här grillostpattyn, kan man få den på andra? Alltså måste man, om man vill ha den, måste man äta den här burgaren? Eller kan man käka valfri liksom? Ja, absolut. Det kan jag uppskatta. Liksom, ja, om man vill köra en icke-köttburgare så kan man byta ut på alla. Baconburgare med grillostor. Ja, varför inte? Det är lite nasty. Ja, nej, men absolut. Det är bara att byta. Klassiker är väl folk som brukar köra en kött, en grillost. Det är bra. Ja, faktiskt. Och det är ett tips till alla andra hamburgerrestauranger kan säga att det där, ha inte bara en vegoburgare utan liksom ta det på alla. Det är så du ska. Folk ska kunna välja. Men jag känner att jag vet inte, det vore kul att äta någonting lite maffigare. Nu har jag bara massa, du är fortfarande hungrig? Jag har ätit en massa små 200 grammare. Jag har en på menyn. Storbonden på gården. Kolla här! En cheeseburger. Det är rätt kul för att det här är den enda som är en riktigt klassisk cheeseburger med senap, ketchup, pickles, hackad lök och sen då 6 ostskivor. Och, nej, är det 12 ostskivor och 6 köttskivor? Ja. Det är det! Kolla! Och ingen pinne. Alltså om de kan göra en burger utan pinne med 6 köttskivor, det kan väl alla ställen göra. Sluta med pinnar. Ja, jag har inte mer att säga. Nu kör vi. Hur ska det gå till? vi ses. Jag sätter mig här jämte då. Det här kommer ju ta lite tid, så jag vill passa på att tacka bonden och börjaren och Väddö gårdsmejeri att vi fick komma. Det var supertrevligt och ja, vi ska se hur många av de här börjaren du klarar, Tobi. Ja. Vi syns i nästa avsnitt. Ha det fint. Ja.